Ah. Jo, Som ni ser här nedanför på skärmen så gör vi reklam för Little Pet Shop, små söta saker. Ja, och de är så söta. Jag älskar de här katterna. De är jättesöta. Jag gillar i alla fall hunden. Såklart du med din egen hund, inte direkt en paprika. Ja, jag säger ju paprika. Fast det är ju bara jag, eller?